aldrig älskat mig tillbaks. Någon kom rakt från hisman och från behandlingshem, men jag kan hålla hemligheter, det är tur för mig. Under lys och ljus berättar jag om allt, men allt är väldigt subjektivt och allt är inte sant. Fingrar i min hjärna, jag är en patient. De ska ordna till mig efter broarna jag bränt. När de släpper ut mig och min kedja till demon, går jag raka vägen ut på stan för att gräva nya hål igen.